amerikanska inbördeskriget. Det amerikanska inbördeskriget var ett krig som pågick mellan åren 1861 till 1865. Delstater från den södra delen av USA krigade mot delstater från den norra delen av USA. Slaveriet, bristen på politiskt inflytande för sydstaterna och syds dåliga relation till den dåvarande presidenten Abraham Lincoln är förklaringar till att inbördeskriget bröt ut, som du kommer att se senare i denna presentation. I den norra delen av USA hade man ett väl fungerande jordbruk som man såg till att man fick det man behövde, men man kombinerade det också med industrialisering. I södra delarna av USA satsade man allt på sitt jordbruk. Detta ledde till att norra delarna av USA fick rikedom då de kunde sälja sina varor, medan södra delarna fick fattigdom då de hade allt svårare att få sina varor sålda. Slaveriet kom att bli en helt central faktor till att amerikanska inbördeskriget bröt ut. I söder hade man stora behov av slavar som arbetskraft i jordbruket, medan man i norr knappt hade något behov alls då man hade kommit en bit in i industrialiseringen. Södern försökte stärka sin position, som man ansåg var allt för svag politiskt, genom att hänvisa till konstitutionen där rätten att ha slavar fanns inskriven. 4 mars 1861. Abraham Lincoln blir officiellt USAs president. Strax innan Lincoln tillträder bryter sig South Carolina loss från USA i missnöje med Abraham Lincoln som president. Mot slutet av 1861 har 7 delstater brutit sig loss från USA i missnöje mot Lincoln. Lincoln vill föra en diskussion och undvika en konflikt, men kräver att södern inte ska anfalla nord. Lincoln kan acceptera slaveriet. Den 12 april 1861 skjuts de första skotten vid Fort Sumter. Det amerikanska inbördeskriget inleds i och med detta. Den 17 april 1861 ansluter 4 ytterligare delstater till södern. Nord kallar in 500 000 soldater i juli samma år och förbereder sig för krig. Bullsrun blir platsen för det första riktigt stora slaget i amerikanska inbördeskriget. År 1862 sker det första stora slaget till havs. Den 6-7 april 1862 slår syd till mot en armé i nord som inte är förberedd. Senare samma månad tar nord kontrollen över New Orleans. I september samma år försöker syd att invadera nord, men slås tillbaka av nord. Abraham Lincoln lanserar ett dokument som heter Emancipation Proclamation, som ska frige alla slavar. Nord gör stora förluster under början av 1863, men gör samtidigt stora vinster under andra halvan av 1863. År 1864 tar krigslyckan helt slut för Nord-Syd. Nord inleder en storskalig attack på syd. Nord vinner slaget vid Gettysburg, och man får även kontrollen över den viktiga Mississippi-floden, vilket gör att syd inte längre kan strida som en enhet. John Wilkes Booth lyckades den 15 april 1864 mörda Abraham Lincoln. I maj kapitulerar syd och inbördeskriget är över. Den 31 juni fattar kongressen beslut om att slaveriet ska avskaffas.